Så vi ska fokusera på första Moseboken 38, men också Matteusevangeliet kapitel 1 som vi har redan läst. Låt oss be. Fader, vi tackar dig för den här stora glädje som vi har eftersom Jesus har kommit, vår frälsare och kung. Vi tackar dig att vi har Kristi ord att läsa idag, att fundera på, att ta emot. Och vi ber nu för din hjälp, för din ära, i Jesu namn. Amen. Du hör mig? Nej, det är nummer 1. Ja? Nu? Oh. Okej. Okay. I thought it was sound, but... So, det här är kanske min favoritmålning av Jesu födelse. Jag tror att det är av en amerikansk konstnär som heter Gary Melcher. Men Mary, Maria, hon ser ut utmattad, och Josef försöker bara ta allt till sig. Kanske han tänker något som, wow, Guds mannen, den utlovade frälsaren, den som kommer för att frälsa sitt folk från deras synder. Wow! Tack, Herre! Kanske också bra jobbat, Maria. Men om vi tar ett steg tillbaka och tittar på hela bilden, så är det så realistiskt, så exakt. Men om vi zoomar in på penseldragarna, då skulle vi tänka, vad gör konstnären egentligen? Allt nu ser ut bara så rörigt. Och Matteus 1 är lite liksom detta. När vi tar ett steg tillbaka och tittar på hela bilden, hela kapitlet, då ser vi ett noggrant utformat släktträd. 14 generationer och sen 14 generationer och sen 14 generationer. Från Abraham till David, från David till exil, från exil till Jesus. Jesus, Davids son, Guds utlovade frälsningskung. Jesus, Abrahams son, det utlovade fröet som kommer att ge den utlovade välsignelsen. Inte bara till Israel, utan till alla nationer. Och på precis rätt tid, på exakt rätt sätt, som Jesaja hade profeterat, uppfyllelsen kom i Jesus när jungfrun blev havande och födde en son, Emmanuel, Gud med oss, Jesus, som ska frälsa sitt folk från deras synder. Hur underbart är Guds suveränitet, hans exakta suveräna kontroll. Han har fullbordat alla sina löften. Men ändå, när vi zoomar in på nästan varje del av denna utvecklande berättelsen, nästan varje, kanske vi kan säga, enskilt penseldrag, allt verkar skandalöst på något sätt.
Det är så rörigt. Men ändå just där i röran finns det nåd. Guds oförtjänade kärlek. Och det är nådens skandal. Det finns fyra personer som verkligen sticker ut i Jesu ovanliga släktträd. Vissa har kallat dem Jesu gamla farmödrar. Och även det här är ganska skandalöst. Även att det finns fyra kvinnor i detta släktträd. Eftersom traditionellt skulle det bara ha varit fäder och söner. De var familjens arvtagare i dagtiden. Men här står Tamar, Rahab, Rut och Batseba. I hela bilden hjälper de oss att följa riktningen, den röda tråden av Guds suveräna plan för att frälsa sitt folk. Från Kanaan till Egypten med Tamar, från Jeriko vid utkanten av öknen till det utlovade landet med Rahab, från Naomis exil tillbaka till landet och Betlehem med Rut, och sen hela vägen in i Jerusalem med Batseba. Och då ser vi också bredden av Guds suveräna plan för att frälsa. Hur de utomstående nationerna föras in i Guds folk. Men när vi zoomar in närmare på dessa fyra penseldrag, det är så rörigt. Faktiskt är det skandalöst. Här finner vi den misshandlade, den hånande, fördrivne, den utnyttjade, men ändå i varje penseldrag finns det nåd. Skandalen av Guds nåd. Och under dessa fyra adventssöndagar kommer vi att zooma in på dessa fyra skandalösa penseldrag. Och med var och en följer vi den röda tråden som kommer att leda oss till Jesus, till krubban, korset och den tomma graven. Vi börjar idag med Tamar. Och här kommer frågan. Finns det nåd för den misshandlade, den förrådde, den övergivne och den utskämde? Finns det nåd för den misshandlade, den förrådde, den övergivne och den utskämde? Låt oss läsa första Moseboken kapitel 38. Det är på sidan 35 i de gröna biblarna. Första Moseboken kapitel 38. Och här står Tamars berättelse. Vid den tiden lämnade Juda sina bröder och slöt sig till en man i Adullam som hette Hera. Där fick Juda se dottern till en kanonisk man som hette Shua. Han tog henne till sig och gick in till henne. Hon blev havande och födde en son som fick namnet Er. Sen blev hon havande igen och födde en son som hon gav namnet Onan. Hon födde ännu en son och gav honom namnet Shela. När han föddes var Juda i Kasib. Juda tog åt Er sin förstfödda en hustru som hette Tamar. Men Judas förstfödda Er var ond i Herrens ögon och Herren dödade honom. Då sade Juda till Onan: gå in till din brors hustru.
Gift dig med henne i din brors ställe och skaffa avkomma åt din bror. Men Onan visste att avkomman inte skulle bli hans egen, så han lät säden spillas på jorden varje gång han låg med sin brors hustru, därför för att inte ge avkomma åt sin bror. Det Onan gjorde var ont i Herrens ögon, och han dödade också honom. Då sade Juda till sin son hustru Tamar: stanna som änka i din fars hus, till min son Shela blir vuxen. Han var nämligen rädd att också denne skulle dö, liksom hans bröder. Tamar gick då tillbaka till sin fars hus och stannade där. En lång tid därefter dog Shuas dotter, Judas hustru. Efter sorgetidens slut gick Juda till sin vän Adullamiten Hira upp till Timna, till de som klippte hans får. När man berättade för Tamar att hennes svärfar var på väg till Timna för att klippa fåren, lade hon av sig änkekläderna, tog på sig en slöja och satte sig vid porten till Enaim på vägen till Timna. Hon såg nämligen att Shela var fullvuxen och att man ändå inte gav henne till hustru åt honom. När Juda fick se henne trodde han att hon var prostituerad, eftersom hon hade täckt för ett ansikte. Han vek av till henne där hon satt vid vägen och sade: får jag gå in till dig? Han visste inte att det var hans son hustru. Hon svarade: vad vill du ge mig för att få in till dig, till mig? Han sade: jag skickar dig en killning ur min jord. Hon svarade: ja, om du ger mig pant tills du skickar den. Han sade: vad ska jag då ge dig i pant? Hon svarade: din signetring med kedje och staven som du har i handen. Då gav han henne detta och gick in till henne, och hon blev havande genom honom. Sedan gick hon därifrån och lade av sig slöjan och tog på sig änkekläderna igen. Juda skickade killingen med sin vän Adullamiten för att få tillbaka panten av kvinnan, men denna hittade henne inte. Han frågade männen på platsen var tempelflickan fanns, hon som satt vid vägen i Enaim. Men de svarade att det inte hade funnits någon tempelflicka där. Och han kom tillbaka till Juda och sade: jag har inte hittat henne. Dessutom säger folket på orten att det inte funnits någon tempelflicka där. Då sade Juda: hon får behålla det så skämmer vi inte ut oss. Jag har nu skickat killingen, men du har inte hittat henne. Ungefär 3 månader senare fick Juda höra: din son hustru Tamar har begått otukt och dessutom blivit havande genom sin otukt. Då sade Juda: för ut henne och bränn henne. Men när hon skulle föras ut skickade hon bud till sin svärfar och lät säga: genom en man som äger dessa saker är jag havande. Se efter vem som äger den här signetringen med kedja och den här staven. Och Juda kände igen dem och sade: hon har rätten på sin sida. Bokstavligen står det: hon är rättfärdig. Och inte jag, eftersom jag inte har gett henne åt min son Shela. Men han låg aldrig mer med henne. När hon skulle födas, se, då fanns det tvinglingar i hennes moderliv.
Vid födelsen stack den ene fram en hand. Då tog barnmorskan en röd tråd och band den om hans hand och sade: han kom ut först. Men när han sedan drog tillbaka handen kom hans bror ut. Då sade hon: varför har du trängt dig fram? Och han fick namnet Peres. Därefter kom hans bror ut. Och han som hade den röda tråden om sin hand. Och han fick namnet Sera. Amen. Är det tydligt? Det är faktiskt svårt att läsa. Men låt oss vara tydligt på två saker. För det första, att Tamar är en verklig person. Tamar är inte en metafor. Detta är den verkliga smärtan av misshandel, av att blivit förrådd, övergiven och av skam. Och kanske det finns människor här idag som kan identifiera sig åtminstone på något sätt med Tamar. För det andra så målar författaren Tamar som den drabbade. Den som i slutänden förklaras rättfärdig. Men på andra sidan målades han Juda som syndaren. Den som i slutänden bekänner sin egen orättfärdighet. Så berättelsen börjar med att Juda lämnade efter att ha lurat sin far. Bokstavligen han gick ner från sina bröder till fiendens territorium. Och där såg han och han tog en hustru. En hustru från Kanaan i olydnad mot Gud. De får tre söner, Er, Onan och Shela. För hans första son Er tog Juda Tamar. Man undrar hur deras äktenskap måste ha varit. Eftersom Ers namn är ett ordspel om det onda. Och det är på grund av hans ondska att Gud döder honom. Sen ges Tamar till Onan. Och han behandlar henne skamligt. Och för hans ondska döder Gud honom också. Shela är den tredje sonen. Men han är för ung för att gifta sig. Och så förvisar Juda Tamar till hennes fars hus. Stanna som änka i din fars hus till min son Shela blir vuxen. Men faktiskt verkar han tro att Tamar är förbannad. Och han har inte för avsikt att ge Shela till Tamar i äktenskap. Inte alls. Så misshandlad, förrådd, övergiven och utskämd, Tamar åker hem. Och det var där det kunde ha slutat. Tamar kunde ha gift sig med en av sina egna, men hon stannade änka. Och lite liksom Rut verkar hon fast besluten att vara förenad med Guds folk.
Men senare, när det var festtid i Timna efter fårklippningen, igen med viss likhet till Rut som låg vid fötterna till Boas på tröskan, förkläder Tama sig och väntar vid vägen att Judas ska gå förbi. Författaren säger inte att Tamar gör rätt i det hon gjorde, utan han betonar att alla, i alla fall Judas skuld, när han tar henne för en prostituerad, ligger hos henne och sen döljer sina syndiga, skamliga handlingar. När Judas senare hör att Tamar är havande, i sitt hyckleri är han fylld av ilska. Och utan barmhärtighet kallar han för dem. För ut henne och bränn henne. Hon är skyldiga. Hon är den som har lagt skam på den här familjen. Men i den mest dramatiska ironin tas Juda förklädnad bort och skulden och skammen läggs på honom. Innan vi återkommer till vår huvudfråga, låt mig bara ställa en annan fråga. Finns det nåd för Juda? Finns det nåd för Juda? Kanske det finns en Juda här också. Och vad du ser, du tar. Kanske i dina tankar. Ja, du skulle kalla för dem på andra. Men faktiskt är det bara en förklädnad. Att dölja din egen skuld och skam. Finns det nåd för Juda? Ja, det finns nåd. När hans synd upptäckts och han erkänner sin egen orättfärdighet utan ursäkt, förändras Judas relationer. Inte bara med Tamar, utan om man läser vidare i första Moseboken finns det omvändelse och återställande med hans bror Josef. Genom Guds nåd är Juda en förändrad man. Till och med erbjuder han sig själv istället för sin yngste bror Benjamin. Och senare får han en speciell välsignelse från sin far Jakob. Och han har också välsignelsen för dessa två pojkar. Dessutom är det från hans stam att Jesus kommer att födas. Den som ska slutligen bära straffet för Judas synd. När han tar sitt folks synd på sig. Deras skuld och skam. Och skandalöst, precis där vid portarna till det nya Jerusalem. Det nya Jerusalem, Guds folk under Guds styre, som kommer att njuta av Guds eviga välsignelse. Precis där på grindarna är Judas namn graverat. Så om du ser dig själv i Juda, det finns nåd för dig. Omvänd dig. Erkänn din synd. Och kom till Jesus. Han har dött i ditt ställe. För din synd, för din skuld och för din skam. Och genom tro på honom under hans utlovade, goda och nådiga styre kommer
faderns utlovade välsignelse att bli din. Nu med varje andlig välsignelse i Jesus och en dag helt och fullt för evigt. Det finns hopp. Det finns nåd. Om du är en juda. Men hur är det med Tamar? Finns det nåd för Tamar? Finns det nåd för den misshandlade, den förrådde, den övergivna och den utskämde? Ja, det finns nåd. Just här i röran. Och det är skandalöst. Eftersom det mestadels kommer genom Juda. Juda väljer och tar henne till en hustru för er. För in i sin familj. In i Guds folk. Juda håller henne inom sin familj. Juda befaller henne att stanna i hans familj. Och sen helt okänd för honom. Och medvetet i den mest röriga nåd. Tar han henne tillbaka in i sin familj. I slutänden förklarar han henne rättfärdig. Och ger henne välsignelsen av att tillhöra. Och säkerställer hennes framtid. Och när han senare tar henne med sig till Egypten. Ur hungersnöden. Då räddar han hennes liv. Ja, det är rörigt. Men det är nåd. Men lägg märke till Tamars gensvar också. Tamar är inte en robot. Hon troget stannar enka. Och sen beslutar hon att komma in i Judas familj. In i Guds folk. Den plats där hon finner i slutänden välsignelse, frälsning. Och en säker framtid. Ja, det är skandalöst. Ja, det är rörigt. Faktiskt är det nådens skandal i penseldragarna. På ett sätt som vi kan inte förstå. Gud i sin suveränitet målar Tamar in i den större bilden i nåd i sitt folk. Och när vi följer den röda tråden från Tamar, då kommer vi till Jesus. Uppfyllelsen av Guds löften. Klimaxet i hans suveräna frälsningsplan för att rädda sitt folk från deras synder. Juda är inte den verkliga frälsaren. Utan Juda pekar oss mot honom. Juda lämnade faderns hus och gick ner i lust. Jesus lämnade faderns hus och gick ner i kärlek. Juda gick in i fiendens territorium i olydnad som syndare. Jesus gick in i fiendens territorium i lydnad som tjänare. Juda kom för att se och ta. Jesus kom för att söka upp och frälsa. Juda frästades och han syndade.
Jesus frestades på alla sätt, men ändå utan synd. Judas misshandlar, förråder, överger, skämmer Jesus i vårt ställe. Misshandlades, förråddes, övergavs, skämdes. Juda visar ingen barmhärtighet och kräver dom. Jesus döms i vårt ställe och kräver barmhärtighet. Juda försöker lägga sin skuld och skam på Tamar. Men Jesus tar vår synd och skuld och skam på sig själv. Juda, den orättfärdige, förklarar Tamar rättfärdig. Jesus, den fullkomliga rättfärdige, tar vår orättfärdighet och förklarar oss rättfärdiga när vi genom tro går in i honom. Juda ger tillfällig, delvis välsignelse, frälsning och ett begränsat hopp för framtiden. Jesus ger evigt och full välsignelse, frälsning och hopp för all evighet. Juda är inte den verkliga frälsaren. Faktiskt är han mer en återspegling av hur syndiga och ovärdiga Guds folk verkligen är. Men Jesus är den sanna frälsaren, den som kom för att frälsa sitt folk från sina synder. Finns det nåd för Juda? Ja. Finns det nåd för Tamar? Ja. Finns det nåd för den misshandlade, den förrådde, den övergivne och den utskämde? Ja, i Jesus. Och bara i honom. Avslutningsvis måste jag säga att om allt som Tamar gick igenom, och kanske allt som du har gått igenom, egentligen kan jag inte förstå. Varför hände det här mig? Jag vet inte. Men vad jag vet är att Jesus vet. Han förstår. Han vet vad det är att misshandlas, att bli förrådd, att bli övergiven, att bli utskämd. Han vet. Han förstår. Han har verklig empati och barmhärtighet. Han bryr sig om dig. Och hans nåd är för dig. Där synden blev större, där
överflödade nåden ännu mer. Och om du kommer till honom ska han ta emot dig. Han ska behandla dig rätt. Han ska aldrig svika dig. Och han kommer en dag till och med att dela sin ära och härlighet med dig. Utan skam. För all evighet. Just nu är vi så medvetna om röran. Ibland är det allt vi kan se. Gud, vad gör du? Men en dag kommer vi att se hela bilden. Vi kommer att ta ett steg tillbaka och undra över Guds suveräna plan för att frälsa oss. Och för hans fantastiska men skandalösa nåd. Och vi ska tillbe honom och ge honom ära. Är du en juda? Kom till honom. Är du en Tamar? Kom till honom. Det finns nåd. Barmhärtighet. Kärlek. Och allt som vi behöver. Det är allt som vi finner i honom. Amen. Låt oss be. Kanske vi kan ta en stund. Bara tänka på allt som Gud har sagt. Hur vi behöver att ge en svar till honom. Fader, jag tackar dig att du så älskar vår värld. Att du gav din enda son. Och nu finns nåd för mig. Nåd för alla. Som kommer inför honom utan ursäkt. Med allt som är rörigt. Allt som vi har gjort fel. Och kom till honom. Tror på honom. Omvända oss från alla våra synder. Utan ursäkt.
och lita på honom. För allt som vi behöver nu och för evigt. Ge oss nåd att komma till dig. I Jesu namn. Amen.